Vad kostade den här datorn före sänkningen? Så jag börjar med att säga antag... ...att datorn kostar X kronor före sänkningen. Sådär. Så vi har priset på en dator. Sen sänks värdet med 45 Då kan vi räkna ut hur stort värdet är då. Och Då gör vi en förändringsfaktor. Om vi tänker oss att vi har 100 procent först. Sen drar jag bort 45 procent. Så har jag kvar 55 procent. Och 55 procent är det samma som 0,55. Så det jag gör då är att jag tar den här förändringsfaktorn 0,55 och multiplicerar det med x. Och så sen så minskade priset med 50 kronor till. Så då tar jag bort 50 kronor till. Och det här är värt 5395 då Det var det nya priset. Så det jag behöver göra är att lösa den här ekvationen. Så jag lägger till 50 och på båda sidor här så får jag 0,55x är lika med 5445 borde det bli. Klockan är sen så jag kontrollräknar. Plus 50. 5445 stämmer bra. Och sen då oj vad hände där? Sen då så tar jag och räknar fram vad x är genom att dela med 0,55 på båda sidor. För Då kommer de två att ta ut varandra och x kommer att vara lika med 5445 delat med 0,55. 5445 delat med 0,55. Det här räknar vi ut på miniräknaren till 9900. Så x är lika med 9900. Så den här datorn den kostade 9900 kronor före sänkningen. Så då är jag redo att skriva svar. Datorn kostade 9900 kronor före sänkningen. Så där.